Det vi idag ska göra det är att vi ska besöka Kristinebergsgruvan där Boliden Mineral bryter malm för fullt, där man utvinner zink, koppar, guld och silver. Men det är inte därför vi ska besöka den, utan vi ska besöka den för att titta på underjordskyrkan som finns där, Sankt Annas kyrka. Och kyrkans tillkomst det är ju då beroende på den Kristusbild som framträdde där i gruvan 1946 efter en sprängning. Turen kommer till att utgå ifrån det gula huset som finns i bakgrunden här. Därifrån kommer vi till att få åka buss ner till kyrkan och bli guidad. Och det beror ju då på att man får naturligtvis inte åka med privata bilar ner i gruvan. Det är mycket man inte vet. Mätningen är 1 meter på 7. Hej och välkomna hit! Just det här rummet, det har varit en gruvverkstad där man reparerade gruvmaskiner förut. Och då förstår ni ju att bilden vi har här framme, det är inget original, utan det här är en reproduktion. Det var alltså 1946 som det började hända saker här. Närmare bestämt den 29 november. Då var det en kille, en vanlig arbetare, som gick ner till sitt arbete. Han började passet 5:00 på morgonen. Och han skulle gå ner till ett rum på 107 meters nivå, där de hade sprängt kvällen innan. Och hans uppgift var att skrota rummet. Och skrota betyder att man knackar i väggar och tak för att ta ner det som eventuellt sitter löst. Så det inte ramlar i skallen på någon av de andra som ska dit och jobba. Albert, han kom alltså upp till detta rum på 107 meters nivå. Det enda ljus han hade var pannlampan på hjälmen. Och när ljuset föll på bortre långväggen, då fick han se en gnistrande vit gestalt. Och han blev ju lite förskräckt. Det kan man ju förstå. Så han skyndade sig ner till de andra jobbarkompisarna och sa att han hade fått sällskap där uppe. Och då började de tänka, var han lite konstig? Han skulle ju vara ensam där. Så naturligtvis av nyfikenhet så gick de med för att se vad det var han hade sett. Och när de kom upp dit, då fick de också se den här skimrande varelsen. Det var alltså en bild som var gnistrande vit. En ungefär 2 meter hög. Iklädd en fotsid klädnad med en mantel över axeln. Och någonting som var riktigt tydligt, det var ansiktet. Och det var det som gjorde att de kände igen den här gestalten som en Kristusgestalt. Det var ögonen, kindknotorna och törnekronan på huvudet. Det här materialet som bilden var gjord av heter ceresitkvartsit. Och det är så här gnistrande vitt. Det var omgivet av kloritkvartsit som är svart. Och de här kontrasterna mellan det jättevita och det jättesvarta, det gjorde att bilden fick en väldigt levande, den blev väldigt levande. Ett tredimensionellt utseende. Och det var ju det som gjorde att de blev nästan förskräckta.
Samma kväll som de hade hittat den här bilden så skickade de ner en arbetare och en fotograf som tog bilder av formationen här. De följande dagarna, då var det alltså gruvarbetarna som kom dit för att se de andra gruvarbetarna. Därför att ryktet spred sig väldigt fort i gruvan och alla ville ju se. En av de här små bilderna som de hade tagit skickar de till Norra Västerbotten som är lokaltidningen här. Och den blev publicerad med en liten textrad under. Och då förstår ni ju vad som hände. Det blev nästan folkvandring här nere i gruvan. Och inte åkte de buss som vi har gjort ner. För den här rampen som vi åkte på, den fanns inte på den tiden. Ja, det fanns inte ens en riktig hiss. Utan de åkte med de här korgarna som fraktar malm. Och så åkte de ner till 120 meters nivå. Sen fick de klättra på järnstegar upp till 107 meters nivå. Och det här var ju på mitten på 40-talet. Då kan ni ju tänka er, damerna var ju inte klädda som vi i byxor. Utan de skulle ju klättra i sina kjolar. Så då förstår ni ju att det var lite bängligt som vi säger här uppe. Gruvarbetarna fick ju hjälpa till och få de här besökarna upp till det här rummet. Men arbetet fortsatte ungefär som vanligt, trots alla besökarna som kom. Och efter 2 månader, då var arbetet färdigt. Då fyllde man igen det här rummet. Och det gjorde man därför att brytningsföreskrifterna säger att man ska fylla igen. Och så gör man fortfarande. Man fyller igen alla hålrum som man bryter ut. Annars skulle ju berget bli som en schweizerost, alldeles ihåligt och instabilt. En annan orsak till att vi inte har bilden kvar, det är att det här materialet, ceresit-kvartsit, det är ett väldigt poröst material. Så det vittrade sönder och i kontakt med syre så mörknade. Så efter 2 månader så kunde man nästan inte se vad det föreställde. Många tror ju att Kristineberg, samhället, har fått sitt namn av den här händelsen. Och det är ju ganska förståeligt. Kristineberg. Men så är det ju inte. Utan Kristineberg har fått sitt namn av en kvinna. Det var nämligen så att en nybyggarfamilj, beslöt sig för att bygga en gård uppe på backen här. De hette Karl och Kristina Hultin. Och Karl, han vill ju naturligtvis namnge gården efter sin älskade hustru. Så därför blev det Kristinaberg. Sen skulle namnet registreras på Länsstyrelsen och det där A1 föll bort och det blev Kristineberg istället för Kristinaberg. I Vilhelmina så fanns det en kvinna som hette Lisa Johansson. Hon var född på 1800-talet och levde en bit in på 1900-talet. Och när hon fick höra om den här händelsen i gruvan, då blev ju hon lite förskräckt också. Och hon skyndade sig och skrev ner en berättelse som hon hade hört av sin mormor. Som då levde långt före henne på tidigt 1800-tal. Hennes mormor hade nämligen fått en profetia. Och jag antar att ni vet vad en profetia är. Ett meddelande kan man säga från Gud.
om vad som ska hända i framtiden. Den här profetian säger att Kristus ska visa sig inne i berget. Och det här var ju också lite märkligt på 1800-talet, på tidigt 1800-tal. Då hade de ju inga tankar på gruva här i Kristineberg. Den här profetian säger också att han ska visa sig en gång till. Då ska han visa sig uppe på bergets topp, för att alla ska kunna se honom. Och detta kommer att ske i slutet av vår tid. Det är också Bibeln talar om som den yttersta tiden, då Jesus ska komma tillbaka. Profetian säger också att den här händelsen kommer att skapa uppståndelse, men efter ett tag så kommer det att falla i glömska. Och någonting som är viktigt som faller i glömska måste man ju få en påminnelse om. Eller hur? 1968 då skulle man renovera Konsumbutiken här i samhället. Då tog man bort marmorplattorna som låg under kyldisken för att hålla kylan. Konsumföreståndaren tyckte att marmor, det är ju fint material. Så det kastar man ju inte bort hur som helst. Så han tog med sig de där plattorna hem och staplade dem hemma på gården. Och där föll de i glömska. De låg där i 15 år. Men så en dag så tänkte han att ja, men de där marmorplattorna kanske jag skulle göra något av. Så han tog fram dem och rengjorde dem och putsade upp dem. Och då fick han se på en av marmorplattorna en liten bild. Och han slogs av hur lik den var Kristusbilden de hade hittat i gruvan. Skillnaden var ju att gruvbilden, den var ju 2 meter och den här var bara liten. Den här lilla var också mörk på ljusbotten. Och naturligtvis inte så detaljrik som den stora. Utan det här var mer en silhuett. Här på altaret, här framme, där ser ni 2 fotografier. Det vänstra, det är ett av de här fotografierna de tog nere i gruvan 46. Den till höger, det är ett foto på marmorplattan, på den här bilden på marmorplattan. Och marmorplattan i original kan man se här uppe i Lillkyrkan i Kristineberg. Om man kör den här lilla vägen upp för backen, då på vänster sida så finns det en liten kyrka. Och där inne finns den här. Det jag nu har berättat för er, det finns skrivet lite mer detaljerat i en liten folder, ett litet häfte som en författare som heter Ove Wikström har skrivit. Han har skrivit alla händelserna som jag har berättat om det som hände i gruvan. Han har skrivit ner profetian med några kommentarer och förklaringar och ganska mycket material runt omkring som jag inte har tagit med. Den här finns att köpa i souvenirshoppen här utanför för den som vill.